Och många frågar ju såhär, Barolo och Barbaresco som är de här premiumställena i Piemonte när man pratar om Nebbiolo. Då säger de så här, är det druvor? Nej, det är det inte, utan det är liksom två områden. Och för att förklara det på ett ganska logiskt sätt skulle vi kunna leka med tanken att Barolo är Södermalm, Barbaresco är Kungsholmen. Så att, om vi drar upp kartan då, så tittar vi, vad har vi där? Piemonte. Ja, yeah, där är det, där typ leker vi med den. Och det som händer då är att har vi Södermalm och Kungsholmen ligger här som två små stadsdelar kan man nästan tänka sig, fast det är då områden. Till exempel ett vin från Barbaresco kommer från ett vingårdsläge i Barbaresco. Låt säga att det kommer från Albisani eller Serrabuela. Ja, då är det ungefär som att man har gjort vinerna från, låt säga, Rålisparken på Kungsholmen. Och är det så att det kommer från Canobie Barolo, det vill säga Södermalm då, som är Barolo, då är Canobie alltså Vita bergsparken. Men här ligger det, och Piemonte, det är alltså vid bergets fot, det är alltså vid foten av Alperna som ligger här. Och det är väldigt vackert. På en klar dag när man står i Barolo till exempel, då ser man ju liksom hela alpkedjan. Monte Bianco, det vill säga Mont Blanc och alltihopa. Det är otroligt fint. De odlar rätt mycket hasselnötter och sådana grejer också utöver vin. Här har du Milano. Bra att flyga dit. 2,5 timme. Epicentret utav dessa fantastiska viner.